Nu har min ryggsäck kommit perfekt till skolstarten! Finns på pandai.se. Okej, helt seriöst. När ska de här gungorna sluta gunga av sig själv? Det är jättecreepy! Okej. Det tyckte inte hon tydligen, hon satte sig där. Så jag har blivit medveten, mina vänner, om att de har gjort en ny uppdatering i Brookhaven. Och det har kommit helt sjuka nya hemligheter i spelet. Och jag tror de har väldigt, väldigt stor koppling till både spelmästaren och den hemliga mannen. Och vi ska börja med att åka bort hit. För här borta har de nu öppnat upp Darbrooks kaffe. Eller kafé heter det väl. Och de har massa goda saker här som en donut. Men det är inte det som är coolt, mina vänner. Eller det är faktiskt riktigt coolt. Men det här är ännu coolare. För om vi går ut hit, mina vänner. Det är lite mörkt här. Vi ska se, kan jag ta fram ficklampan bara? Åh, ni kanske tänker att det här är väl inget speciellt. Men kolla in det här. Om man går här och klickar där, då åker den här väggen upp. Det är en helt ny hemlighet, mina vänner. Och det sjuka är, det är en green screen här typ. Så man kan ta massa skitsa bilder. Och det är exakt det jag har bakom mig här. Det är därför man kan ta bort. Okej, ni fattar. Så, då är frågan, vart leder den här någonstans? Och den leder faktiskt ner hit, där vi har varit förut. Det vi var med det i förra Brookhaven-avsnittet, tror jag. Och härifrån kan man sen gå ner här. Boom! Och sen komma ner i den här lilla bunken. Och det är ingen slump att man kommer ner hit, mina vänner. För jag har undersökt det här stället. Vad mer kan finnas här? Vad mer kan finnas för hemligheter, för ledtrådar? Och om man sätter sig i den här stolen så kommer man då få upp övervakningssystemet, okej? Okay? Om man bläddrar förbi här lite snabbt. Om man bläddrar lite förbi här så ser ni någonting speciellt? Okej? Okay? Se till om ni ser något speciellt. Något som inte har funnits här förut. Yes, yes. Ni har helt rätt, mina vänner. Det är nämligen... Boom! Lake Madison! Ni vet den här sjön som finns i Brookhaven. Den här övervakningskameran har inte funnits här förut. Den har inte funnits där tidigare, mina vänner. Och det är väldigt, väldigt märkligt. Varför har de satt upp en ny övervakningskamera här? Vad är det de försöker övervaka? Vi hoppar ut härifrån. Så tar vi och drar dit direkt, tycker jag. Vi drar till Lake Madison. Det här börjar bli så sjukt. Alltså, alla de här hemligheterna och ledtrådarna, de börjar bli så invecklade att jag snart inte kan tänka klart, alltså. Men vi ska se nu. Vart någonstans är den här övervakningskameran? Det borde vara här någonstans. Och nej, det börjar bli mörkt också, känns som. Vi måste skynda oss. Det känns som övervakningskameran borde vara här någonstans. Oh, här är den! Titta! Där har vi övervakningskameran! Okej. Okay. Så den är gömd bland buskarna här. What? Vänta, man kan klicka på den. Ingenting här. Man kan klicka på den, mina vänner, men det händer ingenting. Oh, tjena, blåhårig. Vad gör du? Har din motorcykel gått sönder? Vänta, jag frågar om hans motorcykel var okej. What? Han drog ner här. Han ser lite grann ut som Luca. Gör han inte det? Vi lämnar honom där. Dit vi ska nu, mina vänner, det är faktiskt till skolan. Boom eller bang! Spana in det här. Och jag tror att om vi åker hit... Yes, yes! Här inne! Kolla! Det här har inte funnits förut, mina vänner. Vi ska se. Vi ska hoppa av den här. Boom. Här står det. Inga studenter är tillåtna. Och om man in här... Jag är ingen student, så jag får vara här. Så är det här alltså... Det är här vaktmästaren håller till. Och det som är lite konstigt är att han har en egen säng också. Vi måste undersöka det här rummet närmare. Jag har liksom inte kollat alls egentligen här vad det kan finnas för hemligheter och så vidare. Mer än att den här fula disktrasan... Just det. Skurmoppen, den luktar väldigt illa. Så vi tar bort den. Så ni får jättegärna hjälpa mig där också. Finns det någonting här inne som jag har missat? Förmodligen gör det. Som den där lilla, den röda lilla grejen där, känner den där? Den ser lite skum ut faktiskt. Okej, nu får det vara nog med skola. Jag ska nu springa ut härifrån. Och då ska jag visa nästa grej. Woop, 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 woop. Okej, vi ska se. Jag tror... Åh nej, där är polisen också. Vänta, vad? Det sitter en bakpå där. Det är helt galet ju. Galna poliser överallt. Okej. Ser ni här? Det kommer helt ny skylt här. Vilket är riktigt, riktigt coolt. Men det som är coolt är inte bara att det är en stor skylt här. Utan det är om man klättrar upp här, mina vänner. Boom! Så kan man klicka. Tror jag. Jag ska se där. Wow! Okej. Tom äger. Åh nej, jag får aldrig skriva Tom. Men då kan man alltså ändra texten på den här skylten. Och jag vet inte. Kanske om man skriver rätt text här eller någonting. Så kanske det aktiverar någonting. Jag vet inte. Men annars var det här bara riktigt coolt. Och så står det här. By Tom spelar. Att det är jag som har skrivit det. Då kan man skicka ut ett meddelande till alla på servern. Så att de ser det. Det tycker jag ändå är lite coolt. Men vi hoppar in i bilen igen. Och nu ska vi verkligen gå på den absolut konstigaste och mystiskaste
hemligheten och nyheten i spelet. Okej, jag hoppas att ingen förföljer mig nu, för vi ska nämligen till spelmästarens gamla laboratorium. Ni vet där han höll till förut, men nu verkar det som att han har lite övergett allt det där. Men någonting nytt har hänt här, och det här är så galet, mina vänner. Här är vi alltså den här hemliga gången in. Vi tänder så att vi ser lite grann. Och om vi går hit, mina vänner, den här kontrollpanelen, den har funnits där förut, men jag har inte tänkt på... Hey, yo! Jobbar du på spelmästaren? Wow, och han är helt galen. Mina vänner, ni såg den där blåa, va? Wow, det kommer någon till där. Ni ser den där blåa där borta, va? Vi måste ut härifrån fort. Jag vet inte riktigt vem det där var. Det skulle ha stora vingar. Det såg nästan ut som spelmästaren, tyckte jag. Vi drar härifrån fort. Så, ni såg den där displayen. Man kan inte göra någonting mer än just nu. Men jag vet faktiskt hur man på ett hemligt och väldigt glitchigt sätt kan aktivera den där kontrollpanelen. Och jag ska visa er nu hur man gör. Okej, så man måste alltså öppna upp det här huset. Det här huset alltså. Och jag tror man är tvungen att ha datorn också. Ni vet, datorn vi använt för att synka, den måste vi ha framme. Och om vi går ner för trappan här, så ni vet ju att det finns två hemligheter här. Dels är det den här där man kan stå och gömma sig. Lite coolt ändå. Men sen finns det en ännu större liten hemlig gång. Och den har vi här. Boom. Vänta, vi ska ta bort den. Ursäkta, vart var man klickade då igen? Det ska vara här någonstans. Där har vi knappen, just det. Wow, jag har redan glömt bort vad knappen är. Okej, det var så länge sedan jag var här nere. För här har det funnits grejer, mina vänner. Här har det funnits grejer. Men det man kan göra nu, det här är så galet. Jag ska visa er. Så när du är här nere så måste du ta fram datorn. Sen måste du sitta vid varje stol. Ser ni? Den stolen. Och även de här två sista också. Och det här kan verka galet, det verkar konstigt. Och det är exakt det är. Det är supergalet och konstigt. Jag ska sitta här en gång till. Boom. Det här gör nu, mina vänner, är att vi aktiverar knappen här uppe. Ser ni den? Man ser den knappen där uppe. Men vi kan nu klicka på den. Boom. Och det gör är att den aktiverar då i sin tur en hemlig gång här nere. Tror jag det är. Wow! Ser ni? Vi kommer inte här igenom. Då har vi alltså aktiverat det här rummet, mina vänner. Och vi ska ta fram ficklampan här nu. What? Alltså, det här är så sjukt. Och när vi är här nere nu, så finns det en dator här. Och det här är inte över än. Ni vet att hela anledningen till att vi går ner här, mina vänner, det är för att vi ska kunna aktivera den här panelen in i spelmästarens hus, eller i spelmästarens gamla laboratorium. För där ska man kunna aktivera sen ett lösenord i sin tur. Men det vi ska göra, vi är inte färdiga än här. Här står det en text. I did not know the truth in the beginning. They came when I was a child. Och jag vet inte, är det där en text från spelmässan eller från hemliga mannen, Mr. Brookhaven? Jag vet faktiskt inte, det här börjar bli så konstigt. Men det vi behöver göra nu var bara en sak kvar att göra, mina vänner. Och det är att vi går hit, vi kan zooma in lite grann. Och om vi tar bort allting så kan ni se min muspekare. Och om man går ner så blir det att man kan klicka precis där. Och när vi klickar så är det ett ljud som låter. Det där är så galet. Alltså, hur ska man kunna hitta det här ens? Det är så sjukt. Någonting annat som är riktigt sjukt är att det här är typ enda stolen i hela Brookhaven man inte kan sitta i. Åh, det är lite konstigt. Varför kan man inte göra det? Finns inte stolen på riktigt? Har vi kommit till ett parallellt universum? Jag vet inte. Men nu när vi har gjort de där stegen i alla fall, och vi har aktiverat den här knappen, så kan vi nu dra tillbaks till spelmästaren för detta lilla laboratorium. Och där inne ska jag visa vad jag ska göra härnäst. Så det här är så konstigt. Mina vänner, jag vill passa på att säga det medan vi åker nu tillbaka till spelmästarens laboratorium. Det är att på fredag den 8 oktober kommer jag och Jumi släppa vår nästa sång. Vår nästa låt ihop, som heter Det här är Halloween. Eller, nu är det Halloween. Bra att jag kan min egen text. Nu är det Halloween heter den. Och vi är jättetaggade på den. Kommer att släppas 07.00 på min kanal här på YouTube, alltså. På nu på fredag. Riktigt skoj är det. Så nu ska vi se. Om vi har gjort allting rätt nu, så ska vi kunna klicka på den här. Ja, det kan vi! Okej, och när man klickar på den så ser det att det står password här. Och det är nu jag har kört fast. Jag kan inte komma längre. Jag har testat allt. Jag testade mitt egna användarnamn som det är på förra stället. Men nej, det funkar inte. Har ni någon idé på vad lösenordet kan vara? Jag behöver er hjälp, för det här är så mystiskt. Jag behöver verkligen hjälp, okej? Snälla. Och glöm inte bort att spana in mina alldeles egna merch också på pandai.se. Ha det bra nu!